Henrik Winge, är du redo att ta helg? Ja. Ja, är ni redo att ta helg? Då kör vi. Hej och välkomna till Nu tar vi helg, som vi förhoppningsvis ska göra här snart. Men innan dess så tänkte jag att jag skulle utmana gruppledaren och vice partiledaren för Sverigedemokraterna, Henrik Winge, i att bygga korthus initialt. Sen har vi några utmaningar till. Är du nervös? Nej, men vi får se hur det går. Jag har aldrig byggt korthus förut. Du har aldrig byggt? Nej. Nej, men det är inte så svårt. Nej. Om man är bra på det. Det ser svårt ut, men om man är bra på det. Ja, just det. Nu har jag inte tränat innan. Poängen är att jag ska egentligen vara bättre än du. Men nu har inte jag tränat, så nu kan det gå hur som helst. Ska du ha dem helt för dig själv där borta? Eller vill du de här? Ja. Nej, vill du ha på? Vi kanske kan ställa dem lite mer på mitt. Absolut, varsågod. Tack. Så, då ska vi se. Du har halva kortleken där. Ja. Jag har halva. Och då sätter vi väl igång. Aha. Och så samtidigt kommer jag ställa lite frågor till dig. Du ser lite nervös. Ja, men vad ska man bygga för hus då? Är det vilket man vill eller? Högst hus. Vi bygger högst hus. Högst hus. Ja, och okay. Jag kan också säga så här, vi kan också bygga lite stilpoäng. Men det är upp till publiken att ge sin, ja, okay, vem som bygger bäst. Ja. Mm. Men jag tänker att vi börjar med högst hus. Högst hus. Mm. Då kör vi. Går det på tid? Tid. Ja, hur mycket precis. Tid har man då? Det är upp till mig. Ja, det är din lek. Jag har inte bestämt mig för det ännu heller. Det känns som att du har riggat det här lite. Jag måste ju försöka ta igen det här första gången som du har. Men som sagt, jag brukar så här böja på korten lite. Oj, sen. Jag vill inte på sika mig nu. Nej. När jag rigger här. Vad då böja på korten? Du får väl inte... Ja, nej, får man göra det? Alltså, får man förstöra kortleken, menar jag? Helst inte. Vi ska ju ha fler gäster också. Det är inte bara du. Ja, men om man böjer till dem så kan de ju bli stabila. Liksom. Man ger exakt, liten... exakt. Får man göra det? I lite. Men sen, alltså det är ju... Vi får se om du bryter mot reglerna. Det får jag inte. Det är lite god. Nej, men du kan ju inte böja dem på undersidan. Ja, men jag tänker då står de ju mycket bättre så. Eller? Ja. Är det för mycket, menar du? Det är inte okej. Okay. Vad är det som händer? Ja, men alltså, hur som helst, Henrik Winge. Vilken är din favoritdrink att dricka på helgen? I och med att det är helg. Alltså, jag dricker inte så mycket drinka kanske, men en öl kanske jag skulle ta då. Eller... Favoritdrinken är en öl. Ja, eller måste man välja en drink just där? Du kan välja en grogg. Ja, grogga, men då skulle jag ta en GT. Oh. Det är ett bra val. Det är ett bra val. Eller nu på sommaren en sån här Aperol. Aperol. Aperol Spritz. Ju. Mm. Och vi har ju faktiskt förberett en GT till dig. Jaha, nej, det har vi inte. Det är ingen alkohol i det här programmet, Henrik. Då får vi bjuda in dig till lördagsdrinken istället. Ja, men okay. Det är dit man vill alltså. Ja, det skulle jag säga. Men du är framförallt, du är här för att du är gruppledare, vice partiledare. Vill du berätta mer om det uppdraget? Det är kanske inte många som vet vad en gruppledare gör. Oj, du är väldigt... Jag bygger korthus. Visste inte du det? Ja. Nej, men ja, vad gör man? Alltså, det handlar ju om... Vi har ju en riksdagsgrupp med 62 ledamöter. Mm. Och det är ju då... De arbetar ju... Räknas sig att den var här? Eller nej, när det är över? Nej, jag måste sitta där. Okay. När jag bestämmer att det är över. Okej. Okay. Ja. Nej, men och då jobbar ju de i olika utskott med olika frågor. Det finns ju... Det var lite som Miljöpartiets siffror här i riksdagen. Ja, trillar. Precis. I mean, ja, precis. Det är vi valet att räkna sig. Det är mycket skämt. Ja, precis. Det gäller inte att bli högmodig, alltså, för då kan det gå illa. Nej, men alltså, ja, och då jobbar ju ledamöterna dagligen i olika utskott med olika frågor. Mm. Allt från bostadspolitik till kriminalpolitik och allt möjligt. Och jag som gruppledare har ju liksom ett ansvar att samordna det där och på olika sätt se till att det flyter på arbetet på olika sätt och bistå de utskott som i olika sammanhang då, och jag är ju involverad i väldigt mycket av det politiska arbetet i olika utskott från och till så där. Men sen är det ju också mycket, det är faktiskt en hel del administration också och se till att riksdagen... Hoppsan. Riksdagsarbetet fungerar på olika sätt. Bygger du två nu? Idén är ju att jag måste ju ha en som... När du säger att det är över så måste jag i alla fall ha den. Men om jag bygger på den här, då kommer jag ju... Alltså, den här vill jag inte riskera. Liksom, nej, utan den där har jag ju kommit en bit. Liksom.
så tänker jag att så har jag den här. Nej, men så där kan du inte göra. Och sen så har jag den här som jag kan experimentera lite med. Liksom. Ja, det går bättre för dig uppenbarligen än vad det gör för mig. Och ja, men nu ska vi se. Jag har en fråga här. Något som har varit lite på tapeten under veckan och så har ju varit Danmarks utspel om det här med att flytta asylprocessen till ett tredje land. Just det. Eller till Afrika då. Och Danmark har ju varit ett ganska, jag förstår det som ett föregångsexempel för Sverigedemokraterna. Är det så? Ja, visst. Ja. På många sätt alltså. Så min fråga är, kan du danska? Ja, yeah. Jag snackar dansk. Du kan det alltså. Ja. Och då är min fråga, kommer du kommunicera med danskarna när ni ska börja komma överens om liksom, strategier för de nordiska länderna? Om jag kommer kommunicera med dem? Ja, på danska. Ja, om de förstår danska. Om de förstår din danska? Ja, precis. Om de förstår min danska, ja. Nej, men nu får det väl ändå. Jag äter alltså popcorn istället. Jo, men det kan. Det känns som att jag övertänker det här. Ja, jag tror du snackade upp lite grann att du hade gjort det här förut och så det blev lite prestige liksom. Jag kom ju som underdog här. Ja, just det. Ja, liksom. Men är det så Sverigedemokraterna ser sig själva underdog? Ja, jag tror underdog? Att det ligger helt i linje med det. Det är bra metafor där. Jo, men alltså lite så. Jag menar, det är klart att så här, mycket av det som har skett i Sverige de senaste 20 åren har inte varit bra. Och delar av det beror ju på strukturer och saker som de andra partierna har, eller som finns både i media och andra partier och sådär. Vet du vad jag kommer göra nu? Jag kommer att försöka köra, bara inte övertänka det. Ja, men det tror jag du gör rätt i. Försök att bara göra det. Kolla här nu. Det som funkar liksom. Det, jag måste ju bara det. Vara... Nu händer grejer. Nu ska ni se. Vad gjorde att du blev intresserad av politik? Vad är det där för kort? Ja, men det här är en annan variant. En alternativ. Mm, det är ett alternativt kort. Ja. Det är ett kort tält. Det är ett kort tält. Ja, alltså... Ja. Nu är ju poängen att man ska bygga ett kort hus. Men... Ja, men alltså det där är ju en definitionsfråga också. Just det. Vad drog dig in i politiken, Henrik? Alltså, jag såg ju de problemen som samhället drabbades av på grund av att invandringspolitiken var vansinnig. Alltså, under rätt många år så var det ju så att vi hade en jättestor invandring och man fick inte prata om det och man tillät det gå ut över en massa andra saker. Kriminaliteten ökade. Och det blev, där var tiden ute! Nej! Jo, vi har exakt 6 minuter på oss att bygga det högsta korthuset. Och då måste jag säga att där var tiden ute. Och utifrån bedömningen här så tror jag faktiskt att det var jag som vann. Eller? Jag känner att du hade det var lite riggat till din fördel kanske, men visst. Vad sa du? Politiken. Vad tror du? Det var invandringsfrågan. Jo, men det var det ju. Det är väl inte så, alltså jag vet inte, det är inte så nytänkande i det här sammanhanget kanske, men det är trots allt så. Invandringsfrågan är liksom, det är den frågan som påverkar alla andra frågor, därför att den kostar så mycket pengar och för att den påverkar samhället på en massa olika sätt. Alltså den splittrar samhället på olika sätt, otryggheten kommer därifrån och sådär. Och jag tyckte att när man såg hur mycket pengar som blev lagt på invandringen och på integrationen och så vidare och ställde det mot att det inte fanns några pengar för äldrevården, att man lät det förfalla, en massa andra delar av det offentliga Sverige som man fick skära ner på, då tyckte jag att det var en helt vansinnig prioritering. Men det som jag tror ändå till slut gjorde att jag liksom engagerade mig, det var ju det faktum att trots att man kunde alltså om man lyfte det här och ville prata om det, så blev man ju, det var ju som att möta en vägg. Hela det offentliga Sverige vägrade ju prata om det här. Alltså allt från politiker till journalister till författare. Det var ju som att de ville förtränga just den här diskussionen. Och det gjorde ju att man tappade förtroendet för så stora delar av det offentliga Sverige. Det blev en klyfta. Alltså de här människorna som man ändå hade förtroende för innan, de tog den lätta vägen ut. Mm. De undvek frågan och så vidare. Och det gjorde ju att, ja, det var ju rätt omvälvande upplevelse. Och till slut så fick jag ju känslan av att ska någonting bli gjort så får man ju göra det själv. Ja. Men känner du att du fortfarande som, nu är du ju en väldigt högt uppsatt företrädare för ett av Sveriges största parti. Skulle du mena på att du känner av fortfarande ett motstånd? För att man kan ju tycka, jag kan personligen tycka att jag tycker att andra partier kopierar Sverigedemokraternas politik som de har haft i många, många år. Jo, men det har förändrats väldigt mycket sen de senaste 5 åren eller något sånt.
Alltså att nej, situationen är inte densamma. Alltså det finns ju spår kvar fortfarande från hur det var för 10-15 år sedan, och det finns ju en hel del personer som liksom inte har hängt med i den utvecklingen, mm, utan som fortsätter och försöker att bete sig som de gjorde då. För då gick det ju att liksom mobba ut och säga att vi pratar inte med dem och de får inte vara med och såna här saker. Och vissa försöker ju använda samma taktik idag som funkade då. Men den funkar inte idag. För att folk accepterar inte det där. För nu är anden ur flaskan. Liksom. Alla vet att tjejsan var naken. Nu kan man inte hålla på och låtsas som att det inte har hänt. Förutom Socialdemokraterna som fortsätter trycka med stämplar och, och allt möjligt. Men om du fick bestämma, hur hade ditt Sverige sett ut om 10 år? Om du fick bara beskriva din idyll. För att jag personligen kan ha svårt att ibland tänka att någonting kommer... Det känns som att saker och ting försämras. Och det känns som att de har gjort det framförallt under dessa 7 åren som Stefan Löfven har varit i spetsen och den här regeringen har regerat. Har ju varit fruktansvärt bara nedåtgående på så många fronter. Så om du bara fick beskriva, vad kämpar du för och hur vill du att ditt Sverige ska se ut om 10 år? Jag tror som du säger att, eller det är så. Jag menar, Sverige har gått i fel riktning under lång tid. Mycket har blivit sämre. Och man måste vara tydlig med det och ärlig med det. Det går inte att ändra på en eftermiddag. Alltså, det kommer ta tid att vända den här utvecklingen. Det kommer kräva väldigt mycket kraft och energi från väldigt många människor. Det är jätteviktigt att man engagerar sig nu och att man går och röstar nästa år. Och att man faktiskt hjälper till och är en del av att faktiskt byta ut den här regeringen. Mm. Som du säger, det är enda chansen som vi har. Och det vi måste fokusera på, det är att försöka vända utvecklingen med splittring, otrygghet, att människor, samhället slits isär. Vi måste försöka hitta sätt att på olika sätt överbrygga de klyftorna och föra Sverige samman igen. För det är det som är på något sätt kännetecknande för den här utvecklingen de senaste 10-20 åren, att samhället har slitits isär. Alltså, vi känner inte samma gemenskap med varandra. Precis. Ja. Och grupperingen har blivit mycket starkare, segregation. Det finns idag inte ett Sverige, utan det är mycket mer splittrat. Och det där gör att sådana saker som tillit och viljan att finansiera välfärden tillsammans och sånt, det nöts ner. Så det handlar ju om att på olika sätt försöka, vi måste stoppa den här destruktiva invandringspolitiken, den destruktiva identitetspolitiken, och försöka vända det till någonting som kan bli ett gemensamt samhällsprojekt igen. Vi har ju pratat om det här med det nya folkhemmet till exempel. Just det. Alltså den sortens tankar och idéer. Man kan inte leva i det förgångna. Vi kan inte göra liksom den gamla tidens politiska projekt igen. Men vi kan försöka lära oss av det som var bra, som man har gjort tidigare och som har fungerat och som blev bra för Sverige, och försöka och kanske använda de impulserna i den nya tiden. Ja. Och på tal om saker som blev bra, vad tycker du om mitt korthus? Alltså jag tycker så här, med tanke på att du har byggt så mycket innan, va? Och jag gjorde det här för första gången, nu, så tycker jag kanske att... Fake news, måste jag säga. Fake news. Nu ska vi se. Nu ska vi gå vidare till nästa del, så vi gör som det förlorade korthuset får ligga där. Och så får vi behålla det här fina korthuset på plats här. Och då kommer vi köra 3 snabba frågor och en långsam fråga. Konceptet heter 3 snabba frågor och en lite långsammare fråga. Vad tror du om det? Spännande. Ja. Ska jag svara fort eller går det fort att läsa frågan? Eller det går, du ska svara fort tror jag. Ja. Ta gärna lite vatten så att du känner dig redo. Ja. Nej, men det är mer för att jag ska hinna läsa. Mm. Nu ska vi se. Så, Henrik Winge. Är du redo? Mm. Ja. Nej, men, ja. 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 Fredrik Reinfeldt som migrationsminister eller Dan Eliasson som reseledare? Vadå, på semestern menar du? Om man är till... han har ju haft sina semestrar till Spanien. Ja, jag fattar det. Och de var väl i och för sig spännande. Ja. Så det kanske är det man ska... Ja, vi tar det. Mm. Ja, Dan Eliasson som reseledare alltså. Mm. Då ska vi se. Henrik Winge, vill du hellre tvinga styra landet med Vänsterpartiet eller tvinga styra landet med Miljöpartiet? Vänsterpartiet. Vänsterpartiet. Henrik Winge, anställa Mona Sahlin som personlig revisor eller Annie Lööf som krishanterare?
Den är lite där känns det som att man är illa ute. Ja, pest eller kol. Var det en snabb eller långsam fråga? Det var den snabba, så det är fortfarande... Och jag har redan bommat den då. Ja. Nej, men alltså... det är ju bara hoppa i bäcken om man ställs inför valet. Alltså, då har man inte en chans. Annie Lööf kör ju mycket på YouTube och så, där hon inte krishanterar alls. Det är kanske ett alternativ, det är kanske en strategi. Det är nog det jag tror. Ja, det känns som att det är pass, man har riktigt rekryteringsproblem om man hamnar i den situationen. Ja, men då är det pass på den frågan. Då ska vi se. Då ska vi komma till den lite mer långsammare frågan. Så vi har en person. Du kommer ju behöva ställa en fråga till nästa gäst som du inte vet vem det är. Men jag har en speciell, eftersom detta är första avsnittet, så har jag en speciell fråga till Henrik från en person på länk. Eftersom du är först på plats. Så, din... Tråkigt. Din fråga är alltså... Hej, hej. En fråga. Vad föredrar du på grillen i sommar? Vill du ha fläsk? Eller vill du ha nöt? Eller vill du ha kyckling kanske? Eller rent av lamm? Själv föredrar jag en riktigt, riktigt kryddig och köttig korv. Fin sommar! Hej då! Mm-hmm. Så, vad föredrar Henrik Winge på grillen i sommar? Om det var nöt, det var kyckling, det var lamm eller om det var korv? Ja, alltså det här är ju en riktigt svår fråga. För att det här är ju liksom egentligen det som man har, som man är till för att reda ut. Ja. Så att det är ju så här, det blir mer som ett sorts tips man kan göra nu då, vad man tror att det kommer landa in när sommaren är över. För allt det här måste ju prövas. Men alltså jag gillar ju lamm på grillen. Lamm. Alltså lamb racks och även lammantrikot. Men jag tycker det blir bra på grillen. Alltså. Men man måste ju vara försiktig så man inte grillar det för hårt. För att det blir lätt att det blir torrt. Alltså, grilltips med Henrik Winge. Ja, men alltså lamm är ju lite speciellt så att det blir snabbt torrt. Liksom. Det är lätt, men om man blir precis lagom så tycker jag faktiskt att det blir väldigt bra. Men alltså jag kan prata så länge som helst. Ja, det är det svaret. Lamm på grillen, men inte för mycket för att då kan det bli torrt. Så då är det din uppgift nu att titta in i den kameran där och ställa en fråga till nästa gäst. Jaha, nästa gäst. Min fråga till dig är, vilket är ditt favoritdecennium under 1900-talet? Oj, specifikt. Ja, men tack så mycket. Då ska vi gå vidare till min hemliga box, Henrik. Så, då var vi tillbaka och nu har jag min hemliga låda på plats som jag också har... Eller ja, vi har snickrat ihop den. Visst ser den spännande ut? Mm. Henrik är lite skeptisk till det här. Men det här kommer vara en utmaning som alla mina gäster kommer att ta del av. Och då är planen att du ska stoppa in handen i hålet här tillsammans med mig. Och så ska den som gissar först vad det är för någonting få ett poäng. Ja, du ska också stoppa in handen? Ja, vi ska stoppa in dem på båda på sidorna. Men då är det... Så om du tar plats vid sidan av här så ska vi avslöja för... Du får inte titta nu, Henrik. Nej, jag tittar inte. Så ska vi avslöja för tittarna här vad det är för något. Okej? Är du redo att stoppa in handen? Nej. Okej, då kör vi klar. Och så den som gissar först, eller rätt. 1, 2, 3. Jag är lite skeptisk. Det är bävern. Nej, det är fan! Jag tänkte att det var någonting årigt. Ja, titta. Gud, du känner igen den här bävern, ja, eller? Ja, den där skulle jag... känna igen om jag blir väckt mitt i natten. Jaha, ja, det är kanske inte den bästa utmaningen för dig. Du känner till bävern. Ja, men tack så jättemycket Henrik Winge. Och lämna gärna kommentarer om ni tyckte att det här var kul. Vilken gäst ni vill se här framöver. Och så får vi önska dig en trevlig sommar. Tack så mycket. Hej
allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.